Tusen tack. Häng kvar, Maria. Det här var mycket intressant och också mycket alarmerande, som det ofta är när man får höra de hårda siffrorna. Vi bjuder också tillbaka Susanne Niemi i Pajala och Internetstiftelsens Kristina Alexandersson från vår studio. Och dessutom ska jag be att få presentera en till lärarröst. Han heter Olle Linton och är gymnasielärare på Östra Real i Stockholm. Han är också aktiv inom skolans demokratiarbete och startade nätverket Lärare mot rasism. Välkommen Olle. Välkommen Tack. Tillbaka alla ni andra. Tack. Yes. Olle, jag tänkte att du ska få börja med din reflektion på vad vi precis har hört. Vad är det första du tänker just nu? Alltså jag kan ju till det som Maria just berättade, jag kan ju bara bekräfta och delar hennes stora oro. Inte minst när det gäller övertron på digitala hjälpmedel. Alltså att olika appar eller programvaror så vidare på något sätt skulle kunna ersätta en god lärare. Och sen också den här väldigt oroväckande tendensen att folk börjar se den här distansundervisningen som vi nu har tvingats in i, att det skulle bli en enorm. Och att det här, just som sägs, att huvudmän av både kommunal och privat karaktär ser det här som en möjlighet att hålla en låg budget. Vilket naturligtvis är, ja, det är faktiskt direkt korkat. Det är att skjuta en väl fungerande, eller åtminstone hyfsat fungerande verksamhet i sank. Att rationalisera bort lärarna, då behöver vi ingen skola längre, eller då har vi ingen skola längre. Så att de tendenserna är ju väldigt oroväckande. Men kan du hålla med om att det finns plats för en också distans? För ibland kan det väl tjäna ett syfte? Alltså. Vi har inget val just nu. Vi har inget val. Jag tror tyvärr, jag trodde aldrig jag skulle säga det här, just nu känns det som en ökad, åtminstone här i Stockholm, en ökad smittrisk och så känns det just nu nästan rimligt att gå tillbaka till vårens heldistansnivå. Nu har vi både och, jag jobbar i gymnasiet så väldigt bland annat. Men sen så naturligtvis så finns det fördelar, just det som har sagts, för de elever som kanske har speciella behov av olika slag, självklart, men då är det, då ska det vara ett undantag. Det får absolut inte bli normalt. Jag vill bara kolla om Susanne håller med. För det är klart att i din region är ju också distansen, alltså de fysiska avstånden är ju större. Påverkar det på hur man tänker på detta? Ja, alltså givetvis. Men jag kan börja med att säga att fjärr- och distansundervisning är ingen budgetvariant. För det blir inte billigare. Så att den organisationen som tror att man kan tjäna pengar borde kolla på de skolorna som har jobbat med det länge. För det är inte billigare med fjärr- och distansundervisning. Sen är det så att i vår region för att få behöriga lärare att undervisa, att eleverna ska få samma rättigheter att få undervisning av behöriga lärare, så tror jag på den här modellen. Däremot så kanske jag då tror på fjärrundervisning mer än på distansundervisning. Och med fjärrundervisning så menar jag ju sådana här synkrona genomgångar och så vidare. Inte som eleverna beskriver att de ska läsa en text och så får de mycket mer inlämningsuppgifter. För mig är det varken fjärrundervisning eller distansundervisning. Jag håller ju liksom, jag tror på den här modellen för att det ska bli jämlikt även uppe hos oss här i glesbygden. För ni hör ju på min röst att jag är härifrån. Jag är född i Malmö, så att jag är liksom också skolad i storstaden och ser faktiskt skillnaderna. Och vi på Lapplands gymnasium har faktiskt jobbat väldigt länge med fjärrundervisning och gått på väldigt många minor, kan jag säga. Så är det någon som vill höra av sig, som vill inte gå på minorna, så vet ni vad misstagen har gjorts. Det känns superviktigt faktiskt. Då vill jag egentligen ha, det här är väl nog en fråga till er alla. Upplever ni att eleverna lär sig mer eller mindre? Och där var det har varit problem idag, är det för att det vi tvingades göra i år hade ju ingen tid att planera ordentligt? Finns det en variant av det vi tvingades till i år som hade funkat mycket bättre?
För jag är lite orolig för att resultaten har varit så katastrofala att vi slänger ut barnet med badvattnet, så att säga. Vem vill in? Ja, men det var klart. Så att han har en åsikt. Förlåt, Olle, kör du först och sen Maria. Ja, alltså, det gick ganska bra i våras, visade det sig. Någonting som inte minst olika huvudmän har, eller inte huvudmän utan ännu högre upp i hierarkin har slagit sig på bröstet och sagt att titta, det här går utmärkt. Det berodde ju på att lärarkåren gemensamt alltså, la på en överväxel och även naturligtvis eleverna. De tänkte att okej, nu kör vi den här terminen. Nu jobbar vi och jobbar och jobbar för att hålla en rimlig nivå. Så fortsätter det här nu efter sommaren. Det här kommer inte hålla länge till. Det kommer och så är vi tillbaka på vems bekostnad. Ja, precis. Ja, Maria. Ja. Men vi ser ju, precis som Olle också är inne på, vi ser att en stor andel av lärarna vittnar om en oro för den egna och andras hälsa och då inte till följd av viruset utan till följd av den enormt stegrade arbetsbelastning som blev en följd av den här omställningen. Jag tror säkert att det finns sammanhang och kontexter där den digitala fjärrundervisningen eller distansundervisningen har sina poänger. Men man får inte glömma bort den relationella dimensionen i lärandet och det som uppstår mellan människor i en lärsituation som är oerhört svårt. Och där får gärna Susanna fylla i som har jobbat med det här i så många år. Men i alla fall är min upplevelse att det är väldigt svårt att uppleva att komma till den relationsskapandet via digitala hjälpmedel som man kan få när man sitter med eleverna samlad runt omkring sig. Och det lärande som kan uppstå i en sån situation, det har vi inte råd att slarva bort. Mm, vad säger du, Susanne, om det? Jo, det är ju så här att visst, det är inte enkelt att skapa social närvaro eller sociala relationer i digital miljö, men det går. När man lägger ner planering, man tänker på sin pedagogiska grundsyn, vad vill jag med det här och det här, så går det. Men det krävs jobb. Det krävs jättemycket jobb. Samma sak som bedömning i digitala miljöer, det går. Men det kräver också mycket mer, jag ska inte säga mycket mer, men det krävs mer arbetsinsatser för både eleverna och lärarnas arbetsbörda. Men eleverna vittnar ju också om den här samma ökade arbetsbördan för att lärarna går in och säger att det här ämnet det är jätteviktigt, så här, nu ska ni göra den här uppgiften. Och gjorde uppgifterna väldigt stora, vilket innebär att har man 5 stycken lektioner på en dag så hann inte eleverna göra klart uppgifterna. För vi trodde, jag säger vi för jag är också undervisande lärare, trodde att vi behövde fylla hela elevens dag med uppgifter. Och då tappar de sina rutiner och de tappar så med planering och med kunskap och en himla massa individuella anpassningar och himla mycket anpassningar för lärarna att kompetensutveckla sig. För det verkade jag i min undersökning av lärarna också, att det spretar väldigt mycket. Vi har de som inte är intresserade och vi har de som är jätteduktiga. Och precis, jag har lite... Tack, jag ska haka på det där med kompetensen alldeles strax, men jag vill släppa in Kristina nu om du har någon reaktion i det här skedet. Jag har några saker som jag har liksom fångat upp här i chatten. Dels så är det det här som du var inne på, kasta ut barnet med badvatten. I chatten så är det någon som säger men vi får inte blanda ihop skolans digitalisering med distansundervisningen. Och så tänkte jag att den naturliga frågan kanske till panelen är, skulle ni kunna undervisa utan digitala verktyg? Och är det möjligt med elever som är... har en vardag i en digital verklighet. Alltså frågan är om digitaliseringen går att begränsa eller ändra. Eller om vi pratar om ett särfall just nu. Olle? Jajamän. Självklart kan jag undervisa utan digitala hjälpmedel. Det är ungefär det jag gör. Därför att det digitala är bara ett hjälpmedel som möjligtvis underlättar för mina elever. Men alltså, det goda lärandet kommer direkt från lärare. Att det är så. Och jag menar, även om jag har arbetat jättemycket med digitalt sen jag började som lärare för 14-15 år sedan. Jag har allt mitt material digitalt.
jag har jobbat jättemycket med nätet och så vidare och så vidare. Men det är bara ett hjälpmedel och att paja datorn eller lägga det av och så vidare, då måste jag naturligtvis kunna ha en precis lika bra lektion även utan de här prylarna. Och om jag inte klarar av det, då sitter jag i skiten. Jag måste klara det som att om jag ska vara en bra lärare. Jag ska kunna ha en lektion, vilket jag också haft. Man säger, det är för varmt i klassrummet. Vi går ut. Jag kan inte ta med mig någon projektor där. Då har vi lektionen ute och det funkar. Va? Så det måste man klara av om man ska kunna vara en lärare. Jag älskar att alla lärare bara nickar här. Men det är väl, jag tänker att frågan handlar om att vi ska göra en distinktion mellan det som händer i klassrummet och det som händer i samhället. Så att säga. Självklart hade det varit olämpligt att frånse från den digitala utvecklingen helt och hållet. Och det är det ju ingen här som förordar heller, även om vi kanske låter lite så nu i affekt i den här mycket besvärliga situationen som vi befinner oss i. Om jag får sammanfatta lite allt som vi har hört under hela dagen, så kan man väl tänka att digitaliseringsutmaningen i skolan egentligen handlar om tre huvudämnen. Nu kanske jag missar något, men jag tänker så här. Det som de vuxna inte kan, alltså det kompetenser som de vuxna, ibland föräldrar, men kanske primärt de vuxna i skolan, saknar. Det handlar om resurser till teknik förstås, det handlar om pedagogiska samtal, det handlar om en metodik att få till ett eget kontinuerligt lärande på digitaliseringens område, för det är ju ingenting som står stilla heller. Och det där är ju liksom ytterligare en uppgift och ytterligare ett fortbildningsspår som vi insåg i morse att kanske alla lärare i alla ämnen kommer att få jobba med hela tiden. Och det finns det just nu, det har ingen tagit höjd för idag. Okej, så det är det som vuxna inte kan. Sen har vi det som barnen inte kan, men behöver lära sig för att kunna verka som medborgare i den samtid de lever i, de digitala aspekterna. Och de behöver också metoder för någon sorts kontinuerligt lärande genom livet med detta. Och sen har vi dessutom det som barnen kan och hur det synliggörs och värderas, det vill säga deras existerande digitala kompetens. Och jag undrar, det här kanske är tre helt olika utmaningar. Och jag tänker att om man skulle vilja bryta ner de här frågorna på något sätt. Om vi går tillbaka till digitaliseringen pågår i skolan. Vi har lärt oss massor i år om vad som funkar och vad som inte funkar. Vi vill att läraren ska stå i fokus. Vad ska läraren göra? Vad är lärarens roll i en idealisk situation? Maria, vill du börja? Men lärarens roll är ju att skapa en trygg lärmiljö och förmedla kunskaper och färdigheter till eleverna så att de kan bli allt det som våra läroplaner säger att de ska vara. Och du delar in det här i tre delar, men jag skulle också vilja se digitalisering, precis som Kristina också var inne på. Dels är det ju en digitalisering i hur vi ser på vår omvärld, den tidsålder vi lever i, att vi inte kan, det är klart vi kan ta bort de digitala hjälpmedlen från undervisningssituationen, men vi kan inte göra undervisningen relevant, åtminstone inte i alla ämnen, om vi bortser från den digitala aspekten i stoffet. Så det är ju en del. Det här att undervisningen drivs per digitala medel, via distans och så, det är ju en annan aspekt. Men det är den som har blivit så, det är där vi har tagit ett sånt stort språng på så kort tid på grund av coronapandemin, och det är därför som vi har kunnat titta på det så isolerat. Och det är utifrån det, och jag är väldigt glad att höra Susanne Emi säga att det inte är billigare och att det inte är en effektivisering. Och jag hoppas att alla de som tror att det här ska lösa kommunernas och friskolornas budgetutmaningar och lärarbristen, att de verkligen lyssnar på det. För när jag hör Susanne beskriva att det går om man bara, och så räknar hon upp en massa saker som man inom citationstecken bara måste göra, så inser ju alla att det där kräver tid, det kräver kunniga, duktiga, utbildade lärare och det kräver ett stort engagemang, och det är inte gratis. Om vi tänker lite, alltså Susanne till exempel, vad konkret, vilka kompetenser eller förutsättningar skulle du önska dig att alla svenska gymnasieskolor eller alla svenska skolor skulle ha tillgång till? Ja, alltså framförallt skulle jag vilja säga att man såg på fjärr- och distansundervisning som, och jag har också tre parallella processer. Det är organisationen, det är tekniken och det är undervisningen. De tre måste gå parallellt. Men det är precis som Olof sa också i början, att man måste också se att lärarens pedagogiska värdegrund eller sin pedagogiska syn måste få vara det som också styr vilka hjälpmedel. För det digitala är bara ett hjälpmedel. Det är därför det är så viktigt att pedagogiken är någonting som man måste jobba med. Alltså pedagogik i digital miljö.
För det är så att läraren är den som är experten, och det är den som ska välja verktyg efter sin pedagogiska modell för att nå ut. Så därför måste organisation, teknik och undervisning utvecklas parallellt. Det går inte att plocka isär dem, de hänger ihop. Och där har kanske organisationen missat lite grann att de är precis lika viktiga som lärarna och eleverna. Så jag älskar att alla sitter och nickar igen. Ja. Mycket bra. Kristina, du hade någon till kommentar? Ja, det är en annan sak som kom in på chatten. Det handlade om när man, den här likvärdighetsfrågan som handlar mer om distansundervisningen och hur den förändrades, framförallt bland elever som inte hade tillgång till tekniken. Och hur man liksom säkrar upp det, inte bara i form av att man ger eleverna wifi, utan i chatten berättar någon också om bibliotekens nya roll som en stödfunktion i förhållande till vuxeneleverna. Är det någonting som ni känner igen från er yrkesvardag? Att, jag vet att Susanne var inne på det, men Maria och Olle, känner ni igen det, Olof? Ja, Maria såg du sina resultat också, precis. Vem vill börja? Ja, och det är ju inte bara... Det är ju en hel... Alltså om man ska ha en likvärdig undervisning och eleverna förväntas att delta hemifrån, så är det ju inte bara de tekniska möjligheterna, utan det handlar också om vad har eleven för hemmiljö? Går det ens att sitta hemma och arbeta? Det gör det inte för alla elever. Så det där är en stor fråga, en viktig fråga som vi måste fortsätta följa. Mm. Vill du komma in där, Olle? Jag kan bara, precis som vad Maria säger, det kan vara tre elever, som, alltså tre syskon, som måste jobba hemifrån, plus att kanske föräldrarna också måste göra det, och har man då inte en jättelägenhet, då blir det tufft. Så att det är ett jätteproblem. Det gör ju hela den här pandemin också till liksom en socioekonomisk fråga, vilket nämnts tidigare. Va? Vi kan se de effekterna, och det är riktigt allvarligt. Och fem datorer, alltså, det är massor med rätt välbärgade familjer har inte heller så många devices, så att säga. Nu får visserligen väldigt många elever får ju lånedatorer i skolan och så vidare. Där är nog svenska skolan ganska bra, men det är fortfarande så att det är en ren utrymmesfråga hemma, och då blir det svårt. Jag vill ändå pusha lite på det här med likvärdigheten. Och jag tänker att en del av digitaliseringsarbetet, alldeles särskilt nu i år, så har vi ju varit tvingade till att vara lite reaktiva. Liksom det händer saker i samhället, stora, långsamt eller snabbt, och sen så får man liksom klara sig bäst man kan. Men tänk om man skulle göra det här baklänges, och nu så tvingar jag på det tankeexperiment som jag kom på i stunden, och ni är inte förvarnade, det är okej att inte ha ett svar, vi kanske får ett svar i chatten istället, okej. Men tänk om vi skulle säga nu, bara så här, vi i panelen, nu ska vi lösa skolans likvärdighetsproblem, eller börja lösa skolans likvärdighetsproblem med digitaliseringen som redskap. Finns det några möjligheter som öppnas i likvärdighetsperspektivet? Så kan vi börjar med steg nummer ett, det är att förstatliga skolan igen. Och sen, för då kan vi nämligen köra samma program, samma plattformar, samma allting. Och likvärdighet eller likriktning, det får man ju bero på vilken sida av sängen man vaknar på. Men att alla elever ska ha tillgång till åtminstone likvärdiga verktyg och likvärdigt material, det är steg nummer ett. Och det är väldigt svårt att genomföra i Skolsverige idag. Men kanske ett förstatligande så. Så för de då som inte tycker att förstatligandet är en bra idé, ni kan prata om det i chatten, så är då motfrågan till er, hur kan man genomföra likvärdiga verktyg i en inte förstatligad skola, så att säga, i det nuvarande systemet? Yes. Maria ler, du ser lite lurig ut. Hur hade du börjat? Nej, men det är ju så att vi har en olikvärdig skola idag. Likvärdigheten drar isär, och den gjorde det också innan coronapandemin. Och jag tror absolut att staten behöver ta ett större ansvar. Men jag vill inte se en skola där allting är förutbestämt och där man som lärare inte har några val, utan där man har ett rutmönster att bara följa. För då försvinner autonomin i läraryrket, som jag värnar väldigt starkt. Men jag tror att digitala hjälpmedel verkligen kan hjälpa oss att skapa en likvärdig skola rätt använda. Jag var inne på det när det gällde hemmasittare till exempel. Men det kommer krävas uppfinningsrikedom. Det kommer krävas att lärare har tid att prata med varandra, både om verktygen och om undervisningssituationen och om de pedagogiska
möjligheter som finns när man har de här hjälpmedlen till hands. Och om vi gör det under rubriken likvärdig skola och kompensatorisk skola, så tror jag att vi kommer väldigt långt. Vi får inte blunda för de svårigheter som vi har idag. Och Susanne, vi hörde ju det säga att det här är ett av de redskapen som möjliggör en likvärdig undervisning i regioner med stora distanser. Vill du lägga till någonting om andra likvärdighetsaspekter? Nej, alltså det är ju det, alltså själva den fysiska lärmiljön, alltså var kan man sitta? Alltså om man inte kan sitta hemma på grund av småsyskon eller någonting annat, så måste ju skolan göras så att de har någonstans att sitta. Och det är ju liksom, ja, det får liksom skolan ta på sig. Och det är ju en relation mellan eleven och läraren och undervisningsmaterialet eller undervisningen. Jag trillar tillbaka dit hela tiden, märker jag. Att det är ju det som är basen till det. Och det är det som kan bygga likvärdighet också, tycker jag. Kristina, vi har tid för någon sista fråga från chatten, om du har någon i åtanke. Några saker på likvärdighetsfrågan först då. Det handlar ju om skolbiblioteken kanske kan vara en resurs i arbetet för att öka likvärdig användning av digitala verktyg. Och sen så lyfter man även i chatten vikten av TPAC-modellen, det vill säga att man har digital kompetens, man pratar om den metodik eller lärarens pedagogiska kompetens och tillgången till de digitala verktygen. Och att man inte får blanda ihop vårens speciella situation med skolans digitalisering. Sen måste jag ju själv få skjuta in det när vi pratar om det här med likvärdighet och digitala verktyg och digitaliseringen. Det finns ju faktiskt på riktigt ingenting som har ökat möjligheterna för många barn med svårigheter än de digitala verktygen eller resurserna som hjälper med uppläsning, möjligheter att få resurser kompensatoriskt i sin undervisning. Och det tror jag inte man får glömma när man pratar om de svårigheter som det har varit att jobba med distansundervisning. Men det handlar ju om andra aspekter på undervisningen. Ja, vi kanske också har börjat ta dem lite för givet. Och det vet jag ju att många familjer som behöver stöd verkligen kämpar med att få tillgång till de resurserna också. Men där det fungerar så är det ju en digitalisering som har blivit liksom osynlig för att den redan, miraklet redan har skett. Ja, vi har några minuter kvar och på tal om mirakel så tänkte jag att jag nu skulle utrusta er med trollstavar. Ni får föreställa er dem, för jag kan inte liksom ge er någon pinne. Och sen så får ni bara ändra något, en grej var får ni ändra för att göra digitaliseringen i skolan bättre. Ur era lärarperspektiv, vem är redo att börja? Jag kan börja. All right, Olle, varsågod. Ja. Jag skulle vilja med min troll så verkligen säga att även techföretagen och så vidare, och eller framförallt uppköpare och så vidare, just som sagt tidigare, kollar vad lärarnas behov är och vad undervisningen kräver innan man köper in en massa dyra produkter eller för all del system som kostar en massa pengar som faktiskt kanske inte fungerar så som undervisningen kräver eller som är pedagogiskt gångbart. Så att utgå från lärare och elever istället för att köpa något och sen säga till lärare och elever, det här ska ni ha. Det skulle jag trolla. Det har du trollat. Bra, gjort. Maria, vad tänker du? Nu snodde ju Olle lite mitt trolleri där, och jag var ju inne på det också i min föredragning. Men jag säger då att med min trollstav så ser jag till att inte lärare bara får, utan lärare har inflytande över när digitala hjälpmedel ska användas och till vad. Mycket bra. Susanne, vad vill du trolla? Ja, jag vill trolla fram att man får en förändrad attityd till det här fjärr- och distansundervisningen. Ja, ändra attityden till hur den har varit innan till att bli att man tror på det här, att man inte kan liksom stoppa utvecklingen, men att man ska göra det i en fart så både eleverna och lärarna känner sig trygga. Det låter mycket bra. Kristina, vill du också trolla lite? Får jag också trolla lite? Det vill jag väldigt gärna göra. Om jag fick trolla så skulle jag ge alla mycket mer förståelse för
begränsningarna och möjligheterna i de digitala verktygen för den situation man befinner sig i. Det vill säga, det är inte trolleri och det är inte magi. Det kommer med fördelar, det kommer med nackdelar. Och det gör alla de här resurserna. Det hade jag trollat till. Nu måste jag ju också trolla. Eftersom jag precis tänkte på det så kan jag liksom vara den som representerar oss som inte är neurotypiska och säga att de där resurserna behövs. Varje individ som kan vara hjälpt av olika typer av digitala stöd behöver de också i den alldeles vanliga skolgången. All right, tusen tack för er tid. Susanne Niemi, Maria Rönn, Olof Linton och Kristina Alexandersson. Kristina kommer vi också höra mer av senare idag. Men tack så mycket och hej då åt er. Nu ska ju det hända som är det nästan viktigaste i varje nordisk konferens, nämligen vi ska få dricka kaffe igen. Idag får man ju också välja sitt fika själv i det egna köket. Passa på att testa mingelfunktionen och annat kul i hop-in och så ses vi här igen klockan 15.30.